Ja, då håller vi på alltså här och testar. Det är alltså spelet Flatout 2 som jag håller på att testa det då. Och det har hållit på mig flera timmar på natten eller fram till morgon. Jag försökte hitta olika program som skulle fungera och det har också varit väldigt svårt att få igång. Men det fungerar ju nu då. Märkte jag på morgon, ska bara göra ett test innan jag går upp det då. Och då märkte jag att det fungerar ju. Jag förstår inte riktigt vad jag gjorde för inställningar igår på natten då. Jag har på till morgon. Men här då ser du alltså vad jag har USB-kameran och jag kan bara trycka på den och flytta den vad jag vill då. Men jag var ju så för att jag tittar ju på skärmen så här då. Det ser ut som att jag tittar neråt på bordet då va. Och det ser väldigt konstigt ut när jag har ett spel ovanför mig. Det blir bättre om man sitter så här uppe i dörren då. Då tittar jag liksom på spelet. Jag sitter så vad som händer. Och det ser mer naturligt ut på något sätt. Men nu har ju det att jag har kameran så uppe på en jättestor skärm här. En 32-tums monitorskärm va, tv. Som jag använder som dataskärm. För det är VGA-ingång. Det går jättebra. Lika bra som en dataskärm. Så det är upplösning väldigt bra. Så då har jag lämnat den uppe, men om du har den framför dig så är på en lägre skärm. Då kanske det ser mycket bättre ut om du har den här någonstans. Det kanske är bort i andra hörnet, det vet inte jag. Men det går alltså att förstora den här och så. Och göra som man vill. Och jag kan också ta det här spelet. Det är att flytta det och göra som jag vill. Då kan man ha en annan bakgrund, det är bakom spelet. Lägga på flera lager. Och texter och grejer och så va. Så om du vill göra reklam för något. Ring och göra någon visning på. Du kan ringa en webbsida eller något bildspel du har i PowerPoint. Där du förklarar olika politiska grejer och så. Och texter. Och lägger ut på YouTube. Då kan du göra egna presentationer. På olika språk om du vill det med. Och så va. Då spelar jag in när du lägger upp både gudspredikningar och seglingar och allt möjligt. Så att det går att göra på YouTube. Eller det Facebook. Eller andra som är media där man kan strömma eller lägga ut video. Nu har vi alltså Flatout 2 som jag har spelat. Det var ett oerhört populärt spel för några år sedan. Och jag tror det fortfarande spelas. Det är väldigt bra jämfört med de nyare som kom sen efteråt. För det är Bugbear, alltså en finsk produktionsbolag som tillverkar det och skapar det här. Och det är Flatout 2 och Flatout 1 är fantastiskt också. Fast det är gammalt då så är det väldigt bra grafik och jätteroligt att spela båda två. Det är snabbare på något sätt, det går kaosspel på ett annat sätt. För att det är mer, inte bara sådana här skogsbanor och folkracebanor och så. Som det är i Flatout 1, utan här är det överallt. I öknar och på så, vi kan väl ta och titta inne i spelet och se. Det är alltså så här det ser ut då. Och om man går in där kan man spela multiplayer då, vad vill då. LAN till exempel mellan två datorer. Om man vill spela med kompis. Där har jag en annan kompis gjort. Då har jag jättemycket race då va. En grabb. Men jag spelar single player här. Och så har du också settings här då. Vi kan väl göra så att vi tar så. Och du här SX. Hur du vill ha själva spelet då va. Hur det ska låta. Här har du musiken. En del som spelar de gillar ju väldigt mycket att få stämning då i spelet när de har musik. De gillar musiken då. Ja, det gör inte jag. Jag vill ha det så här diskret. Man kan höra vad jag säger också. Och jag vill höra motorljud och allting annat skrabbel kring. Det är vad jag är intresserad av mer av då va. Och det är då settings här då kan jag spela med, alltså nu är jag automatik, man kan också ha växel och växla manuellt om man vill det. Men man kan också spela med
en sån där som du har handkontroll eller ratt till och med också kört med. Och är det inställningar då jag kör med tangentbordet alltså. Och det är ett av de få spel i världen där man får tillverka så man kan köra med behållning. Det är båda två flat-out-spelen. Går att köra med tangenter och jättekul med. Och spela och köra med precision. Fast det bättre är det ju med en handkontroll givetvis. Eller ratt då. Men det går nästan lika bra. En del föredrar till och med som har tränat in sig på tangentbord. Och det är väl nästan så att jag tycker det är bra. Jag behöver inte ha det för att det är bara krångel att hålla på och leta upp och koppla ratt och koppla det och ta bort igen. Jag spelar med behållning med tangentbordet. Det går lika bra. Vänsterhanden då. Det kör jag och styr jag med. Styr alltså left och det är på A-tangenten och höger på S då. På högerhanden har jag de här tre eller sex tangenterna för mig då till höger. Och det är alltså då end. Det är på delete-knappen då. Nej. Trots det då, det är på end, det är mitten då. Och så tar jag pekfingern på att gasa på end. Och så bromsar jag alltså då med delete, med långfingren. Men så har jag tredje fingern, det är alltså ringfingren. Den högra handen. Där har jag så nitro. Där jag ger extra. Och så har jag kamera på C då. Och reset på R. Den måste du komma ihåg. Kamera, eller reset-knappen. För det blir krascher och så va. Så, nu går vi ur därifrån då. Och så ska vi ta och titta på hur det ser ut då. Ett sånt här. Här startar man då karriärläge och börjar med gamla skrotbilar då. Men jag kan visa dig hur det ser ut. Och det är olika sådana här stunt och sånt man kan göra. Och olika singeleven. De kraschar och kör ihjäl varandra. Det kan också vara att bilarna exploderar och folk blir så skadade så de kan inte köra mer och så vidare. Det flyger folk inom vindrutor och ut inom dörrar och så där, så att det är fruktansvärt brutalt spel samtidigt också. Men vi tar ett single right här och här har du skogsbanor. Olika sorters skogsbanor. Och här har du ute på fält och så där. På landsbygden. Bland bondgårdar och så där. Och här har du öken race, olika då. Som andra öknar. Och här har du inne i stan. Där det går bland hus och så affärer. Men det går också ner i de här kanalsystemen som rinner då. När det regnar och så. Släpper på. Då kör man också där nere. De här. Och ibland är det vatten och så. Lite granna men inte mycket då. Men det är då. Här är citybanorna. Då kör man bland hus då. In i affärer och överallt. Bensinmackar och det exploderar och får grejer. Det är rena kaos. Då, så att, men det är inte som i Grand Theft Auto eller så när man har folk som springer kring och kastar sig undan. Och inte heller böta i trafik, annan trafik. Och det är bra. För det är rätt, det skulle inte gå att ha ett sånt här spelstil. För att det är sån intensiv racing så det skulle bli fruktansvärt om det var massa annan trafik. Det räcker gott och väl. Men det som är, för det är action till fullo där. Men är det då också som är banor. Där man kör på barnracing, vanlig barnracing på olika banor. Så det är blandat asfalt och så vidare och sand och sån här. Så vidare. Vi kan väl ta och titta på hur det kan se ut. Inne i en stadsbana till exempel då va. Där du kör in ett sån här. Butiker och grejer. Vi kan väl ta den här då. Så den går inne på ibland stadsbyggnader och så. Och i butiker. Vi tar den. Så kan man välja då bilar. Det är de första skrotbilarna man är då som man börjar med. Så kan man få lite bättre och bättre bilar här. Och så kan man ändra färg på alla bilarna då. Och trimma dem sen efterhand då va. Så stackar man här är väldigt snabb och det är den väldigt snabb. Men den tål inte så mycket. Så krockar man och smäller på den där då så
blir den ganska dålig då form, och så tar de ut det, börjar på brinna och tar lite smällar och prova. Den är lite svårkörd, men den klarar hur mycket stryk som helst. Men den är svårkörd då, va? Hon far kring bland träna och så. Det blir nog tunga rätt i mun man gör med det, men den är snabb och klarar många smällar. Och är det framhjulsdriven och de andra här är bakhjulsdriven då. Man får också vara fyrhjulsdrivna en del också då. Pickupen så är fyrhjulsdrivna. Så, men ska vi ta och börja med en... vi kan väl börja med en gammal skrotbil då får vi se. Hur den ser ut. Så här är den från. Det är alltså jag tävlar mot i åtta bilar. Jag står på åttonde plats här då. Så. Jag tror att det är redan kaos från början. Det flyger grejer. Soptunnor och... man kan köra upp där bland kontor och sånt, inne ibland kontorsbyggnader och så om man vill det också. Jag lägger lite gärna så här till vänster där och inte gå till muren, för då minskar man fart, va. Jag hade ett väldigt tempo då. Han ligger två i alla fall. Det är bra om vi är ett tangentbordet då. Det är millimeterprecision.
Det gick inte som jag hade tänkt mig. Man behöver inte spela online för att ha kul alltså, för att det här är sån action som det är mot databotarna då, va. De kör väldigt bra då. Vår låda stället till drog. Jaha, det var det. Det gick ju inte riktigt så bra som jag hoppats. Det bilarna tar eld och exploderar där och grejar och... Ja, så. Continue. Så, då ska vi ta titta på den här banan och hur det gick då. Då går jag in där. Och så tittar jag på slutet.